började kolla på Smulans vlogg. Idag så är det lite jultema på mitt klipp. Jag har nämligen gjort ett pepparkakshus och det är så fint. Ni ska få se hur jag byggt ihop det här och sen hur jag har pyntat det. Men innan ni följer med och ser hur det gick till när jag gjorde ett pepparkakshus, så gilla klippet och prenumerera nu! Här är mitt färdiga pepparkakshus. Det är så fint där det. Kolla! Taket. Här börjar jag med att sätta ihop långsidorna med gaveln, väggarna och sen en gavel till. Och nu ett tak. Och snart kommer det andra taket. Titta, nu är det ett hus. Wow! Jag satte upp alla delarna. Och nu skorstenen. Nu börjar jag dekorera huset med kristall. Vitt och grönt och rött. Och det blir så fint. Det ser ut som snövita. Kolla. Gult och vitt. Wow. Snart ska jag nog sätta på lite godis här. Ja, det gör jag. Titta vad fint. Massor med godisar ska vi ha på taket. Kolla. Vad fint jag gör. Lite imponerad är ni allt, va? Wow! Det här har krävt ett hårt arbete. Men jag är så duktig! Och nu, undrar vad jag ska sätta ner på huset. Jo, jag tar faktiskt och sätter lite godisar på taket här. På massor ska det vara. Fylla hela. Det här kommer bli så smaskigt att äta upp sen. Efter jul någon gång. Wow. Vill ni vara med när jag äter upp det här huset? Det kan ni få. Jag blir ett bakmonster. Det är så gott. Mm. Jag provsmakade lite. Jag gjorde det här. Det var svårt att låta bli att inte göra det. För godis, det är det bästa jag vet. Kolla vad kristin. Wow. Nu så får vi se vad som händer. Jag gjorde fönster. Visst är de fina. Och en dörr har jag gjort. Och sen så ville jag göra fler fönster och det gjorde jag. Jag gjorde en dörr till och så är det en gran där på sidan. Och så gjorde jag en pepparkaksgubbe som står i huset. Titta så fint, det blev massor med godisar och pepparkaksgubben som står där. Och dörren här. Wow. Här kommer lite bilder från när jag gör de här fönstren. Och även mitt tak här. Jag blir så sugen på godis. Titta här, vilka fina fönster. Det är som den här lite hänger i de här fönsterna. Ser ni så vackert, så vackert. Ja, nu tror jag bara att ni får njuta av mina fina. Mitt fina pepparkakshus.